Fan vad hemskt. Arrangera Davids begravning. Mest minnesvärd begravning vinner. Gud vad hemskt. Jag blir ledsen direkt. Man ska väl arrangera sin egen begravning, David? Va? När jag tänker på djur tänker jag på David. När jag tänker på David tänker jag på djur. Något djur som han verkligen älskade, det var rävar. Så därför ska jag framföra rävens dans i hans ära. Steg upp på innan min dag var riktigt vaken. Åh oh, gud, vad obehagligt begravning. Vilken här idag. La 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 la. Tänkte att nu när han ska lämna oss så ska han få sig ett sista äventyr. Ja, vatten. Han gillade ju att dyka. Så att han gillade att dyka och fiska och sådär. Så att, ja. Perfekt. Hej då, David. Oj, så mysigt. Sista skratt, tänker att det är det du hade döpt din turné till om du hade vetat att det var den sista. Du ser, det här kommer bli susen. Välkomna, välkomna ska ni vara till min absolut sista stand-up show. Varför är det farligt att rensa fisk? Man kan ju gå vilse bland fjällen. Det var en gång en trött gris som åkte till USA. Och då blev han pigg! I Gimo finns det ett före och nu ett efter. David Sundin. Och från oss ett sista. Tackar, tackar. Nu ligger han där med vitsippor i håret och tänker på allt ont. Visst att mörka perioder genomsyrat åren, men han ser på gamla bilder och de brukade vara så. Fem, fyra, tre, två, ett, noll.